Lena kommer ner i köket. På skåpsdörren sitter en skylt. Lena 40 år. Hon vänder bort skylten fort. Hon slår på radion som står här borta. Som pratar nu om kvinnor och deras kriser. Där programledaren frågar: Gifter du dig verkligen med det? Hon slår av radion fort som bara den. Och telefonen ringer. Hon svarar: Svensson. Ja, hej Sara. Jaha, tack själv du. 40 år, ja. Ja, sidbyte kallar Gustav det. Sidbyte, underläge 40-0. Att han är tjock, ja. Visst är han. Och ändå envisas han med att dansa magdans varje gång han dricker för mycket. Nej. Jag skulle gissa att han sover till 5 idag. Nej, du. Här kommer det. Visst någonting. Jag tror inte han har sett mig än. Ser ut att han försöker fokusera blicken på någonting där. Gör så, Sara. Kom över sen. Hej då. Lägger på luren. Och vänder sig mot en väldigt bakfull Gustav. Jaha. Det här är köket. Och jag är din hustru Lena, heter jag. Gustav rapar. Ah, god morgon själv, ja, säger hon. Var Sara som ringde. Hon ville tacka så mycket för underhållningen. Ja, här har vi en riktigt klassisk scen ur Svensson och Svensson. Fantastiska Svensson och Svensson. Ja, idag fyller Susanne Reuter 70 år. Hon har gjort så enormt mycket bra. Men rollen som Lena i Svensson Svensson är odödlig TV-historia. Och som sagt, hon har skrivit in sig i svenska TV-historien 100 gånger om med rollen som Lena Svensson och Gustavs brevbärare Gustav Svensson. Och jag tror en dag som denna på 70-årsdagen, Susanne, du kan vara väldigt stolt över allt du har gjort i din skådespelarkarriär. Fantastiskt! Stort grattis Susanne på 70-årsdagen. Susanne Reuter, 70 år. Det här var som sagt en av de klassiska scenerna ur Svensson Svensson, den första säsongen från 1994. Snart 30 år och håller än. Fantastiskt. Susanne Reuter, Allan Svensson, skrev verkligen TV-historia. Och som sagt, Susanne Reuter, 70 år. Stort grattis Susanne. Tack!